Åmotsgården ligger i Ockelbo kommun i Gävleborgs län och är belägen i nordvästra hörnet av Gästrikland, inte långt från Hälsingland och Dalarna. Det sägs att alla som har bott i byggnaden har upplevt något övernaturligt. Man har till exempel pratat om paranormal aktivitet i form av tre gråhåriga damer som vandrar i huset. Det berättas också om en kvinna som bodde där på 40-talet. Som liten var med om att tavlor oförklarligt föll från väggen. Det sägs också att spisarna i köket har varit igång även fast ingen människa har funnits i huset. Vi i Paranova vill försöka dokumentera och se om detta går att bekräfta. Vem eller vilka är det som skapar paranormal aktivitet i huset? Hej allihopa och välkomna till Åmotsgården i Gästrikland. Det här huset byggdes på 1850-talet, cirka 170 år gammalt idag. De har haft affär och sånt där förr i tiden. Mm. Så, ja, och de sägs att det finns paranormal aktivitet här. Det är många som har upplevt saker och ting som händer här i huset. Och som sagt, den har en hel del historia. Gråhåriga damer till exempel sägs ju vandra här i trappan här bakom. Vad kan man säga mer? Ja, egentligen det är nästan bättre att det följer med oss så kan vi berätta var de aktiva platserna finns någonstans. Kom in! Då så, välkomna in i huset. Vi tänkte visa er trappan som leder ner till en stor sal. Här har de rapporterat, det är någon som har gått ner här, besökare. Ja, var musiker tror jag som skulle gå ner för trappan. Jag var på väg ner här och möter en gråhårig dam. När han är på väg ner. Det här även rapporteras om tre gråa damer i huset. Det vet vi inte om vart hon rör sig. Vi har inte fått den informationen. Det enda vi vet är att här har en gråhårig dam vandrat upp. Ja, precis. Och en av besökarna, musiken då, han har upplevt henne här. Eller om det är tvärtom, han gick upp och hon gick ner. Hur kan vara? Han var ju på väg ner. Han var på väg ner, okej. Okay. Ja, okay. Vi går ner och kollar hur det ser ut där nere. Japp. Vi släcker som vanligt ner sen när det är dags att undersöka på riktigt. Ja, här har vi vår teaterdel här nere. Det är som ni ser lite under mark nästan här. Teater förr i tiden här. Och det rapporteras då om en kvinna som är kvar här. Hon är tydligen full av energi. Teaterapa som hon kallar det. Hon rör sig här. Hon är lite bitter om någon annan tar över fokus, står i centrum för mycket och vill vara där. Det är vad vi vet om den här delen. Trappan där, då vet vi att gråa damen har gått upp, enligt rykten. Vi tänker ju såklart undersöka alla de här delarna. Men Joel har upplevt en sak, vi kan ju gå upp och titta. Ja. Vi går upp här bakom. Så får Joel berätta vad han upplevde. Det är en personlig upplevelse av honom. Precis, det är ingenting jag kan tyvärr dokumentera med ljud eller bild. Men det är ingen sak som jag upplevde. Jag skulle gå ner och hämta ett grenuttag. För ha lite kontakter och grejer så att jag kunde koppla upp en kamera. Han var ju här bakom. Precis, då skulle jag dra ut. Om du lyfter på, det är ganska mörkt där. Ser att det finns ett uttag där. Och så finns det grenuttag som ligger där nere. Och jag tog upp där precis, slätt ut det. Så ringde faktiskt telefonen precis.
Och när jag reste mig upp, när jag ställde mig ungefär, om du ställer dig... Alltså, du, ja. Joel var här nere och grottade, ja. Telefonen ringer, ja. Han reser sig upp och här känner Joel hur någonting tar på honom över pannan, snett ner vid tinningen här. Precis, det känns som ett snöre som nuddar. Jag trodde först det var någon typ av något nystan eller något snöre som hängde från taket som smekte mig i pannan. Och då jag tittade upp samtidigt som svarade telefonen, så tittade jag upp, men det fanns ingen snöre, det fanns ingenting som skulle kunna ta mig där. Men det känns som ett finger, när jag tänker efter så känns det som ett finger som dog mig i pannan. Och det första jag tänkte på, det är just det, blomman, om jag hade kunnat komma åt något blad där. Nej, precis. Men jag kände när jag ställde mig upp, det var då jag kände att... Så annars hade jag märkt att jag hade touchat blomman där. Men återigen, clownen, eller vad man ska kalla för den kvinnan som agerar lite av en teaterclown. Kan det ha varit hon? Ingen aning. Kan det ha varit någon grå dam? Ingen aning. Men det är intressant, det är en personlig upplevelse som jag tar med mig. Vi kommer lägga fokus på just den här delen då. Prova med diktafoner, EMF-mätare kan precis. Du prova. Jag tror precis. I och med att Joel känner någonting, ber mig komma upp sig. Jag kommer upp här en stund efter och ställer mig här. Och när jag står här så tar det inte mer än 15 sekunder. Joel står och kommunicerar och hälsar oss välkomna, vad vi heter. Han introducerar våra namn och vilka vi är. Mm. Då känner jag min vänsterhand, inte högerhand utan bara vänsterhanden. Känner jag bara sticka i fingrarna, bara i den handen inte. Lite lustigt just att Joel ser upp här och så känner man direkt någonting. Jag tycker det känns, jag ska inte säga obehagligt, men det känns som att det finns någonting runt omkring på scenen. Just den här delen här, det känns som att det är någonting här. Men alltså det där skulle bli väldigt intressant att se om vi kan dokumentera det. Och då vill vi gärna veta den här teaterapan då, som det ryktas om här. Ja. Och vi upplever någonting här. Det man vill veta då, vad gör hon kvar här? Ja. Vad gör hon här? Ja, och vem var hon? Vem var hon? Jag menar... Okej att man var någon som ville stå i centrum, men hur fungerar det egentligen? Ja. Varför vill hon vara här och stå i centrum? Det finns ju inga människor kvar. Nej. Är det andra energier som hänger kvar och hon spexar för? Ja. Det är jättemånga frågor som vi måste få svar på. Speciellt när vi upplevt någonting personligt här. Ja. Ja, det är intressant. Och ryktena säger att här är det någonting. Ja. Och just sen är ju, det var väl Gefle Dagblad som var här och gjorde någon liten... ska man säga, jag vet inte, de kallar väl säkert av spökjakt med någon medium. De hade ju varit här nere och de hade släckt överallt i hela kåken. Och sen när de skulle åka härifrån, ut på vägen här, där ute, så såg de att det var tänt där nere, fast de hade släckt. Och då har vi strömbrytarna där bakom. Vi kan gå och visa det. Så. Vi går och kollar. Det betyder alltså att innan de lämnar och låser huset så släcker de, det vet de. Och de går in här. Där vi har alla de här. Precis, där måste man fysiskt trycka ner knapparna. Precis. Och det måste ju krävas rätt mycket energi för att trycka ner en sån knapp. För att släcka. Du ser jag där borta nu. Om jag stänger av här. Vänta, ska vi se. Ja, nu stänger av. Precis. Så det krävs rätt mycket. Det behöver vara så fysisk kraft för att kunna stänga av, helt enkelt. Så att, intressant. Intressant. Ja, vi går vidare. Vi går vidare. Upp igen. Ja. Och som sagt, vi kommer ju sätta en kamera här i trappan. Vi lägger upp här. Vi kommer upp här. Vi har inte satt upp den ännu. Försöka fånga den här... gråa damen eller vad som helst, någon energi, oavsett om det är grå dam, om någonting rör sig i trappan så kommer vi säkert ställa någon kamera här som filmar neråt på något vis. Får se om vi fångar den då. Och vi kanske också lägger eventuellt en diktafon i trappan. Det tror jag vi gör. Så vi hör om någonting som går i trappan. Och framförallt spiritbox. Ja, precis. Då så, vi går in till köket. Vad har hänt här då? Jo, vi kan börja med... Först ska vi prata om den här spisen. Men jag tänkte bara visa er. Kolla den här gamla spisen som fortfarande är befintlig i huset. Oh. Det här har vi, det här är ju gamla grejer. Och här har vi då en ny modernare. Det de har upplevt där, det är två rapporter kring spisen. Och båda gångerna har spisen satt på. Under att någon har... De har varit här någon i huset. Och så två tillfällen så har den satt på. Farligt, men... Jag hörde att det var den här spisen som han satt på. Det är flera olika spisar som han fatt. Han berättade att det var den här spisen som han satt på plattan. Men det kan ju vara... Det är två spisar.
Så det är inte omöjligt att de kanske blandar ihop det. Eller så. Det var ju två tillfällen. Ja, just det. Det kanske var två tillfällen. Ja, precis. Då båda den här gått igång och den där. Ja, det är intressant. Vi vill ju som sagt inte trigga gången att man ska sätta igång spisen, men vi kanske kan ha något triggerobjekt om någonting stället där. Ja, och framförallt måste man ju tänka så här att händer det en gång, då kan ju folk börja fundera, men händer det två gånger? Intressant. Precis. Intressant. Ja. Ja, vi går in i den här lilla lösaven här. Här har en gammal sån här, heter det? Skorsten ung. Precis. Vedeldad spis. Eller vedeldad eldplats. Konkelugn, vad kallas det? Ja, eldplats, säkert förr i tiden. Ja. Här har vi lite historik om Åmotsgården. Som vi sa, den är byggd på mitten av 1800-talet. Och han som levde och bodde här och hade affär här, det är han Nils Östling. Och han dog här i huset 1901. Han var någon association med Alborgen också? Eller inte Alborgen, men något hus bredvid där sa de att det också var någonting som... Han hade bott i ett hus bredvid Alborgen. I närheten. Ja, precis. Och sen så har han flyttat hit då. Ja. Och de rapporterar även att han hänger där. Ja. Kring Alborgens område. Ja. Nu vet inte vi om han hänger kvar här, men... Han var ju här från scratch från början. Så de byggde gården och han är den som först levde här och bodde här. När han dog här så flyttade en av hans söner Abraham hit med familj. Så det är ytterligare en familj som har bott efteråt då. Och sen så skänkte de det till, var det nu? Kopparbergs förening. Och sen så har det varit bara en vanlig sån här förening för verksamhet för bygden här. Ja. Där man kan hyra lokal och sånt där. Så att om man går från 1900-talet och bakåt så har det då varit med familjer som har bott och levt och varit aktiva här liksom. Så att idag är det nog bara en verksamhet för förening, för folk som får hyra och sådär. Vad vet vi här egentligen? Vet vi ingenting om det är något som rör sig, utan det är... Nej, här har ingen rapporterat om någonting. Nej. Det är gamla tavlor här på, det ser ut som en patron eller någonting. Kom och kolla på den här tavlan. Det första jag tänkte på är faktiskt, det var Skärbergslantan, de här... Ja, tavlorna och sjömännen. Ja, precis. Det här ska tydligen vara någon patron som har verkat här. Det behöver inte ha varit en lång period kanske. 10 år, 5 år, vad vet jag aldrig. Det är 170 år gammalt snart huset. Så ja, det är intressant. Vi ska ju fråga vem man är sen i natt. Ja. Han kanske vill ge sig till känna. Precis. Och så har vi toaletterna här ute då. Just det. Och galgarna kanske vi ska också försöka få någonting, någon tryggeri-grej också. Ja. Vi ska sätta upp en kamera här och se om de här dörrarna. Jo, den här dörren är. Mm. En av dem som... Jag är aktiv här i föreningen då, som är en hel del. Hon brukar alltid stänga dörrar som rutin innan hon går hem. Hon ser till att de här tre dörrarna, de är stängda. Men hon har alltså kommit tillbaks dagen efter och upptäckt att den här dörren, inte de andra, utan just den här dörren. Den har stått så här istället. När hon har kommit hit. Och det kan vi tänka så här. Ett sånt, om jag försöker rycka ut den här med min kraft. Det går inte. Det går inte. Det betyder ju att någon måste... Trycka ner handtaget fysiskt. Ja. För att sen få upp dörren. Ja. Och då, den rapporten är ju från någon som är aktiv här i byggnaden som är här. Vi kan säga så här, där vad hon upplever. Hon vet inte om det hon har glömt att stänga. Hon tänker alltid, jag har ju stängt den där dörren. Men låt säga att 7 gånger av 10 kanske hon har glömt det. Men de andra 3 gångerna, det vill vi. Så vi kommer stänga den dörren, vi kommer försöka trigga någonting och öppna den dörren. För att se om det stämmer. Och som sagt, vi kommer att sätta en kamera här också som har den under uppsikt då, så vi ser om det händer någonting där. Precis, det behöver ju inte vara till att det sker med den här dörren. Nej. Det är fler dörrar här. Precis. Galgarna här också. Ja. Försöka få någonting att röra sig i galgarna så vi kan fånga det också. Inga rapporter om något som har hänt här, nej, men man kan alltid prova. Det var väl allt som vi hade att berätta just inifrån, vad som har hänt, historien. Vi kommer fortsätta i natt med all utrustning vi har för att ja, nej, vet du, jag tänkte också säga att vi kommer ju köra ett EMF-svep nu. Mm. Så vi ska se om det finns några elektromagnetiska fält. Mm. Några naturliga saker här. Så att vi börjar göra oss ordning. Så vi tackar för oss så länge. Jajamän. Yes, då är det dags för ett EMF-svep. Följ med ner så går vi ner.
Ja, Tobias, du har gjort ett EMF-svep. Fann du några naturliga EMF-utslag och några onaturliga? Vi fann inga naturliga EMF-utslag förutom vid elskåpet i mitt rum där nere. Som är ganska... Ja, logiskt. Ja, precis. Förutom det, inga utslag någonstans. Så ingenting. Skulle vi få EMF-utslag på de här platserna i natt där vi inte fick nu, så är det intressant. Ja, då så. Då börjar vi förbereda oss för undersökningen. Nu är det dags. Nu kör vi. Hallå? Knakar ganska bra i golvet. Han må vara för. Finns det någon här inne? Kan du säga vad du heter? Jag sa det vi som låter golvet. Det är jag som flyttar på det. Golvet är väldigt knakigt så. Jag kör istället stor. Kan någon komma fram och sätta sig på stolen här? Jag som går. Prata normalt. Förlåt. Kan någon komma och knacka i stolen? Eller komma och ta på siffrorna där? Kom och sätt dig på stolen. Kom och ta på siffrorna. Alla dunsas vi hör egentligen han ovanför nu, så att det är ingenting som vi behöver tänka på. Kan du få temperaturen att gå upp eller ner? Också. Försök att sänka temperaturen. Kan du sänka den under 20? Du har lite apparater som står runt omkring här i huset. Du får jättegärna gå runt toaletterna eller välta någonting. Gå i trappan eller gör någonting så vi vet att du är här. Och som sagt, du kan knacka. Du kan knacka efter mig om du vill. Kan du knacka i stolen? Som sagt, det enda som... Alltså vi... Våra kroppar avger värme. Värme. Ljuset bakom här avger värme. Det är ju väldigt långt ifrån. Mm. Men det är ett ganska stort rum. Och det har ändå gått upp 0,3. Stolen är väl kall. Om du känner på stolen. För vi såg inte det. Alltså sensorn sitter ju... Sensorn sitter ju här uppe någonstans. Men stolen är ju kall. Ja. Ja, det är intressant. Men 0,3 på så kort tid. Det är liksom inga element, ingenting är igång liksom. Men jag undrar hur den här blåa då, EMF-utslaget där. Det kom en gång, den kom inte mer. Utan bara en gång. Nu är det vibration för att jag går i golvet. Det är jag som går. Kan du komma och ta på apparaten igen? EMF-mätaren var så för att tänka på borgvattnet när den bara kom flygande sig plötsligt. Mm. Det var ju fantastiskt om något sånt kunde hända här igen. Absolut. Försök att välta den där svarta som står där. Vält den. Kan ju ställa den längre upp till någonstans. Ta med den så. Där har hon någonting kanske vid borden. Där är det vid borden. Här är det borde bakom här också. Kanske någon som vill sitta och prata. Eller det här. Ja, kanske. Ställ det här. Så om det blir.
Se om det blir någon skillnad med temperaturen nu. Se om det kan vara naturligt eller... Kan du få temperaturen gå upp till 21,5? Jag som rör mig på kolvet där för knoka. Jag som går. Så jag igen. Hallå? Wow. Jävlar vilket knap. Hörde ni det där? Lät som kom... Från köket. Ja. Wow, vad var det? Här är det bäcksvart. Nu går upp till 21,3 där. Vi har ju varit här ganska länge och vi har aldrig hört en sån smäll här inifrån. Nej. Faktiskt inte. Ska vi ta med? Du kan väl ta med? Vad var det där? Det lät som det var längre in, va? Ja, det lät som att det var kanske inne... Jag vet inte, mot... Vi ställer den där gamla spisen. Försöka stå still på golvet så att det låter. Ja, vi försöker stå still här. På här. Kom. Ja. Jag tänkte jag skulle få med både dig och... Ja, men kom. Jag tror alla hörde ganska tydligt det där ljudet, va? Mm. Hallå? Någonting som låter bakom. Det är där uppe. Uppifrån, va? Kan ni se oss här i köket? Finns det någon gråhårig dam här i huset? Det är också knak. Var kommer det från? Kommer det plock? Ja, skitsamma. Nej, det där kommer det från. Det där känns som uppe. Där var han. Där uppe. Vad heter damen, den gråhåriga damen? Med spisen här. Ni pratade om att det var någon som hade... Ja, vi tror att det var den här spisen som de pratade om. Två personer har rapporterat på samma sak, att den har satts på. Alltså, ingen har varit här och sen så har den satts på. Och det är två satt från av sig själv. Liksom. Ja, två personer har rapporterat på det. Ja, det är ju samma sak med det. Det gäller att man har fysisk styrka för att kunna vrida dem. Det krävs en hel del att kunna vrida på en sån här. Ja, det är inget som rullar ner av sig själv. Nej. Den här halkar ju inte ner, utan det är kraft. Du ser, det får ta in. Och det har hänt två gånger också. Ja. Precis. Märkligt. Hallå? Är det ingen som vågar komma och prata med oss? Jag har redan presenterat mig. Finns Jenny eller Tommy här? Finns Fanny här? Vanliga golvljud? Ja, väldigt mycket. Ja, väldigt mycket golvljud. Jag tror det var bättre på nedervåningen faktiskt. Trappan är väl det enda som är egentligen solid. Mm. Här. Kan någon komma fram och ta på spisen? Rit på spisen. Det finns ju för sig en spis till där också, men... Försök ta på de här knapparna. Den är på väg upp till 21,7 nu. Ser du och så här det? Är bara pendla varje gång också. Ja. Försök vrida på spisen. Ta tag i knapparna och vrid. Ja, nu är den uppe på 21,7. Den har alltså ökat 0,8, snart 0,9 grader. Ja. Ja, märkligt. Mm. Nästan en hel grad. Men det verkar inte som att det är någon som är intresserad. Det kanske inte finns någon energi i huset. Eller som alls för fega helt enkelt. Det kan vara så.
Kanske bara gillar att skrämma människor som blir rädda. Är någon som har dött här? Hello. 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 Jag går ut. Vi går vidare. Ja. Mm. Som sagt, ni kan prata när som helst. Skrik så högt ni kan. Gå ut i trappan. Ja. Ja, vad har vi den här mätaren som står här? Ja, vad sa du? Yes. Och så har vi den här som vi inte har satt igång. Ja, just det. Dra igång den. Ja. Och den där nere i trappen ska vi också sätta igång. Mm. Så har den nere i trapphörnet, den längst ner till vänster. Där, ja. Ja. Är den igång? Det är paraskopen, va? Precis. Den blinkar i tusan här, vad det är vi springer. Nu är det igång. Ja. Du kan sätta dig i trappan där. Sätt dig med här också. Ja, precis. Är det någon i trappan? Vi ska se om vi kan få något EMF-utslag i trappan här då. Det var ganska jävligt som när vi kände att det helt kändes väldigt kallt. Ja, här känns det lite kallt på min högerarm nu. Mm. Håll upp i mätaren så man ser lite bättre. Ifall det blir de blåa. Mm. Är det någon som går ner för trappan nu? Ja, sån lätt. Det är ju lite klinisk kyl här nu. Visst är det då? Mm. Ja. Brukar den gråa damen vandra här? Kan ni komma och ta på antennen? Ta på någonting som ligger här i trappan. Kan ni ta på den här fyrkantiga lådan som jag håller i handen? Den kan man komma och ta på mig. Någon som vågar putta Sofia? Putta mig? Det kan man få göra med. Ta på antennen här. Så kommer den tjuta. Det är alltså... Låter. Finns det tre gråa damer här i huset? Gråhåriga. Så är det gråa eller gråhåriga? De ska vara gråhåriga. Och grå, eller? De beskrivs ju som de gråa damerna. Ja. Ska vi flytta ner oss lite? Foten och trappan kanske? Mm. Mm. Gå ner precis i svängen där då. Verkar som att det är något som hugger här ändå. Det är lite blyga. Ja. Och den här paraskopen den reagerar inte på mänsklig. Ser ni? Det finns ingen. Utan det måste vara någonting statiskt. Precis. Vi har ju statisk elektricitet runt om oss också lite grann. Så att... Ja. Men... Inte tillräckligt för att det ska gå igång. Man ser ju här när man sätter fram handen, det händer ingenting. Ja. Så det vore ju kul om den. Ja, om någonting kunde lysa upp där. Mm. Någon kunde ta på den. Någon som gillar lite ljus och så grejer, så ta på den där saken som ligger på i trappsteget där. Precis framför Sofia och Tobias. Ta på den så kommer du få lite ljus som lyser upp.
Ta på den där lilla blåa lampan precis mitt uppå själva apparaten där. Kan ingen komma och ta mig i handen? Ja, så låt. Ingen av de gamla damerna här och kan ta mig i handen. Hallå. Kom och ta mig i handen nu. Väldigt tyst. Det är väldigt, väldigt tyst. Vi behöver lite ljud här nere. Någon som smäller till någonting. Slå handflatan i väggen om ni har någon typ av fysisk 22. Möjlighet. 22. Visa upp den. Vi är uppe i 22. Och vi tycker alltså att vi upplever att det är kallare här. Ja, det känns ju svagare när man går ner vid. Ändå stiger temperaturen. Ja, vi går vidare in i... Ja, ja, absolut. Hoppas ni kan ta på någonting här medan vi går vidare. Är det någon av er handen eller tappan? Hallå? Vi går mot scenen då. Vi går sakta mot scenen. Håll upp den. Jag håller upp den så här. Så. Gör det. Gud, här är kallt. Här är kyla. Jag känner det. Kom med, jag får mätta den här. Kom hit. Här, bra. Kom närmare. Här är det kallt. Känn här. Jag känner här. En helt annan temperatur. Ja, det luktar. Är det lukten? Det var något som luktar. Jag sa, vill komma och putta ner den från pallen. Men den står stadigt och bra här, så det ska inte vara något. Så här. Rida på den så vi ser. Bra, perfekt. Ställ den sådär. Kan någon komma och knacka? Så här, som jag gör. Kom och knacka eller ta på apparaten eller siffrorna. Var det någon som tog mig, rörde mig i pannan tidigare under dagen? Finns det en man eller kvinna här nere? Alltså jag vet inte mer. Alltså jag känner som någon tar på mig. Det kan inte vara spindelnät här liksom. Det är... Nej, det är inte. Vi såg spindelnät där uppe i trappan. Mm. Men här känns det som, det känns som någon beröring liksom. Jag vet inte, jag känner hår överallt. Alltså här, det känns som något... Också. Kan det vara någon annan form av... Ja, men alltså det känns som kyla. Ja, jag känner att jag står där. Gå! Ja, kolla om du känner kylan där mot... Ja, här känner jag. Eller hur? Ja. Visst. Mm. Det är kallt på hela den här också, men man känner kylan. Det är som det drar men någonstans. Men temperaturen har ändå gått upp. Ja, 22,5. Så att det är jävligt skumt alltså. Egentligen ska någon springa och hämta EMF-mätaren där uppe så att du ska kunna... Ja, men jag gör det. Ja. Jag lägger på med väskan. Gör så. Hoppas det blir puttande trappan. Mm. Ja, säg. Akta så att du trampar på den i trappan då nu. Det här var ju... Jag fick en liten weird feeling när vi var nere här förra. Jag tycker just här. Jag har aldrig haft så mycket personliga upplevelser som här nere. Ja. I den här hörnan. Jag känner som att någonting tar på en. Det kan ju vara att jag känner mig lite frusen. Att det är någonting på det viset. Men alltså det är ändå ganska varmt här. 22,5. Hur skulle du vilja tänka? Alltså för att ponera att det som ni normalt sett råkar på är någonting som faktiskt ger utslag på en EMF-mätare eller
hörs i en spiritbox. Ponera att det finns någon annan variant. För att om du tänker som mentalsjukhuset. Mm. Där var ju, där syntes ju ingenting. Det var ingenting på spiritboxen. Fick du någonting på jag tror det var en grej som man eventuellt skulle kunna få det till någonting. Ja. Men EMF-mätarna betyddes ju helt ja, de var galet. Det var enorma utslag. Det är ju två olika varianter på att ge sig till känna. Ponera att det finns fler. Ja, absolut. Det är jag. Till exempel den här känslan. Beröring. Mm. Det är kanske inte nödvändigtvis är någonting som är elektromagnetiskt. Nej. Någon annan typ av kontakt. Jag som lite av snilla spekulerar. Ja, alltså det kan ju vara... Alltså om vi säger så här, om vi tittar här. Skulle det vara någonting som är EMF-mässigt här, alltså låt säga att det är någon generator någonting så här, då skulle vi få utslag på EMF-mätarna här runt omkring. Men vi har inte fått någonting, men det känns, du vet, om man står nära någonting som är något elektriskt, då kan, ja, då kan det vara så att hår börjar ställa sig, man känner att det liksom, om det inte är bra skyddat. Ja. Och så känner jag lite grann på det här, alltså jag känner så att någonting finns, alltså det är småkyligt och jag vet inte var den kylan kommer från. Kylan känns inte som att den kommer från fönster heller. Nej. Här. Alltså jag känner kyla här. Här precis, och runt omkring blomman här. Och jag brukar ändå vara ganska relativt lyhörd. Ja. Jag du vet det. Men jag tycker mig inte att jag känner. Inte någonting som, så som du upplever. Jag försökte att det var kantet tag i trappan. Ja. Annars så. Kolla om du kan få några utslag här runt omkring. Alltså vi har ju testat och kört EMF-svep här så att vi inte fått någonting. Men just den här kylan, då börjar man fundera på den paranormala kylan vi lyckas få fånga förut. Alltså då finns det olika typer av sätt att fånga den här typen av energi. Och vad har vi pratat om tänderna var borta? Att det finns ju vissa energi som kommunicerar egentligen bara genom EMF. Mm. Det finns andra energi som, alltså, som du bara får tag på genom spiritboxen. Mm, det är inte samma sätt att kommunicera. Vissa energi kanske kommunicerar på ett helt annat sätt. Till exempel genom beröring eller temperatur. Det är outforskat område. Så det är... Mm. Ja, alltså, som jag säger, som du, på något sätt så har de säkert flera sätt att kunna påverka en på, förutom kyla, att man känner det. Men ingen ska komma och ta på den gröna lampan. Då temperaturen gått ner till 22,2. Alltså det är så här typ 3-4 grader den hoppar emellan. Mm. När jag nästan märker för mig, finns det el igång i huset så brukar man husen kunna liksom något litet eluttag. Ja. Alltså någonting. Ja. Temperaturen. Alltså, men det är intressant för tanke på att folk faktiskt har sett saker och vet att de verkar. Var du som tog det? Nej. Jag ställde mig upp i EMF-mätare. Okay, det finns på film, jag gjorde inte. Nej, men som någonting som typ så här drog till i tröjan. Kändes som det? Ja, men jag säger just jag det. Jag trodde det var Tobias som swishade till mig. Alltså bild att han råkar komma åt mig bara. Jag hade ju bara den här då. Ja, nej, jag såg inte. Jag tittade på den. Ta på de gröna lampan här. Ja. Det finns visat det här. Det är fler färger där. Orange, gul, även röd. Det är en feta jorden. Precis. Det vore kul om ni kunde få några fler lampor att lysa upp. Kom och ta mig i handen här. Kolla, 22 kommer. Här sjunker det, men här... Det är ju kallt här, alltså det känner man ju, men... Kan du putta ner den där? Gör någonting så att vi vet att du är här. Kan du knacka? Hallå? Vad heter du? Wow.
Wow. Hör ni det? Bakom här. Vad var det jag frågade? Kan ni göra så att... Ja, men kan ni så att jag gör något ljud? Eller jag sa inte någonting åt det hållet heller? Nej. Ja, jag har ju frågat om ni kan göra någonting så att vi vet att det är här. Det här, här knäppte du till. Ja, det var väldigt fint. Det känns som att det var... Och här ser man ingenting när man går. Ja. Va? Här, nu. Det är ett slag. Är det ett slag? Ja, upp till orange. Precis när jag gick bakom. Jag bara... Och vad, ja, var du som sa det? Ja, det var jag som sa det. Men drar vi elementen någonstans så kolla så att det inte... Nej. Nej. Det var precis här. Jag var ju bakom dig. Jag ville på ett mycket märkligt sätt signalera att du skulle vända på något. Om du tar kameran då så tar den där. Absolut. Ja, det kommer ett blink här. Nu kom. Ja. Vi går backa bakåt. Det känns som en kyla här också. Backa ner. Det är så skönt att kolla skärmen. Vad ser jag? Perfekt. Så får vi... Finns det någonting här så kom och toppa den gröna lampan. Filma på. Kom tillbaka. Kom och toppa den gröna lampan. Ta på gröna lampan här. Kom och ta mig i hand eller vad som helst. Det där knaket här inne. Det var tydligt. Ja. Du kom liksom... Jag frågade tidigare. Mm. Kan du göra någonting så vi vet att du är här? Jag vet inte hur långt tillbaka jag pratade om. Ja, det var ett par meningar bakom. Ja, precis. Men återigen. Hur snabbt kan de göra saker och ting som hörs eller pratas eller någonting? Ja, vi utgår ifrån att det ska hända på en gång. Det kanske tar x antal minuter innan de kan göra någonting. I alla fall när det gäller att röra saker och få saker att låta. Bild här över scenen. Ta på den gröna lampan. Där kommer en liten. Ja. Men väldigt svag. Kom och ta. Ja, den där kan man inte räkna med. Nej. Kom och ta på den gröna lampan. Lys upp fler lampor. Mm, lite va? Lys upp tre lampor. Bra. Det var tre va? Ja. Jättebra jobbat. Kan du lysa upp fyra lampor? Jättebra jobbat. Kan du lysa upp fyra lampor? Jättebra jobbat. Kan du lysa upp fyra lampor? Lys upp fyra lampor. Lätta bakom tror jag. Mm. Lys upp tre lampor igen då, till den orangea. Är det svårt? Det var ljud där borta. Lys upp en lampa då, om det är svårt. Vi går vidare upp på scenen. Mm. Så kollar vi här, när vi går ner igen så kollar vi här på EMF igen. Ja, det är så här, det är lite vanskligt om man ska kolla i skärmen, för då blir man väldigt mattig. Kom på den här. Kom och toppa den gröna lampan. Kom och ta i min vänstra hand. Kom och ta mig i hand. Knakar i golvet. Ja, det är i golvet. Ja. Hallå. Gör ett ljud ifrån er igen.
Min mage så låter. Kom och ta på mig igen då. Kom och ta mig i handen här. Om du tar mig i handen här så kommer det lysa upp lamporna. Kan du få tre lampor att lysa upp igen? Jag får gå. Lys upp tre lampor. Om du verkligen är en stark energi, då kan du lysa upp alla lampor. Hela raden. Ända upp till rött. Då vet vi att det är här. Kan jag toppa antennen i trappan? Eller gör någonting där så att det lyser upp. Ingenting. Nu. Orange. Gör någonting så att det lyser upp, så här. Rött. Bra. Kan du få det lysa upp till rött igen? Så om jag rör så här, om jag skakar, det händer ingenting. Det blir, lamporna ändras ju inte om jag skakar dem. Nej, ja, men det var något som kom och gick liksom. Två gånger om. Först orange, sen rött. Det är kyla som man känner, men man känner kyla lite överallt här. Lys upp tre lampor en gång till. Ta Joel i handen. Du kan slå den här apparaten i handen på mig om du vill. Ta den ifrån mig. Flytta mig. Titta. Lys upp ännu mer. Ända till rött. Bra. Häftigt. Det där är bra. Det där är bra. Ända till rött så får du trött. Ja. Kan du göra samma sak igen? Jag vet inte om du försökte slå den här i handen på mig nu. Eller ta den. Det var ganska kraftiga utslag. Det luktar konstigt här nu. Det luktade lite skumt förut där. Ja, jag kände jätteskum lukt nu. Vad är det för lukt då? Alltså, går det att identifiera? Halvkrim här parfym kanske? Nej, jag kände mer ruttet. Eller, nej, inte. Jag är ruttet. Det är lite bränt nästan. Nej, det var du. Vi måste blinka upp ända. Få ända upp till rött, då går vi härifrån. Ännu mer. Luktar konstigt. Det är första gången du känner någon lukt. Jag har aldrig känt en lukt. Jag känner ingen lukt. Jag har aldrig känt en lukt på någon annan ställe heller egentligen. Nej, jag kanske känna det. Jag tror inte heller upplevt det. Här känns som att... Jag vet inte, det kanske är någonting som rör sig fram och tillbaka här liksom. Med tanke på den här tydliga smällen här. Ja, som EMF-slagen så känner du lukt. Och det, alltså... Jo, men du är ju en röd tråd. Ja. Smällen kommer, vi går hit och så får vi EMF-slag. Här har vi gjort svep för. Ja. Ingenting. Nej. Nej, det finns ju inget... Alltså det är skåpet där borta som det finns... Alltså elskåpet där. Men det är helt naturligt. Ja, då måste du gå in i elskåpet och sätta den bredvid den. Ja. Det är långt där bort. För att den här ska lysa upp, då måste det vara någonting som... Som är på är med... den. Ja, precis. Vi kan ju prova att gå väldigt nära med kameran och se vad som... Ifall den reagerar på kameran. Nej. Nu har vi alltså lagt den under, direkt under kameran. Ingen. Det händer ingenting. Nej. Det är uppe lyser där. På finns ingenting. Nej, det är ingenting. Kameran ger en sån här filmkamera avger ingen EMF. Kom och toppa apparaten igen. Toppa den gröna lampan igen så det lyser upp. Då går vi. Få lamporna lysa upp så går vi härifrån. Hörde ni bakom? Ja, det knäpper och grejer. Ja, men det här lät som något som drogs längs golvet. Eller något som ramlade vid golvet typ. Att hålla om.
Här ska det vara kallare vid fönstret. Där ute i den. Åh, orange. Upp till rött då. Lys upp till rött. Det är jättebra. Lys upp till rött. Otroligt blygsamt. Lys upp till rött här. Temperaturen sjunker. Alltså den... Nu. Oj, nej. Orange. Upp till rött. Bra. Det var jag som gjorde ett ljud. Kom igen. Det här reagerar ingenting. Bra. Hjälps åt. Upp till rött. Det där var orange. Bra. Tre lampor. En lampa till. Fortsätta, jag går vidare. Hjälps åt. Bra. Hjälps åt. Kom igen. Ni är jätteduktiga. Där rött. Nu var det rött. Bra. Och som sagt, vi har gjort ett EMF-svep här under dagen i hela huset. Finns inga naturliga källor någonstans. Upp till rött en gång till. Kom och ta min hand. Lys upp fler lampor. En gång till. Lys upp fler lampor. En gång till. Lys upp fler lampor. En gång till. Är det kvinnan som är här som spexar? Är hon här? Är det teaterkvinnan som är här? De är här. De är här. Följ efter oss. Kallt. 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 Här. Kallt precis här. Ja, det var som en ficka. Nu, här. Kom hit. Kom fram. Du är absolut inte var rädda. Ni är jätteduktiga. Kom och ta på den gröna lampan. Vi knäpper där nu. Vi måste vara utifrån. Ja, det är utifrån. Testa lite grann. Kom och ta på den gröna lampan. Kan ni se den här tavlan? Har ni förmågan att se den här tavlan? Titta. Upp på orange när jag frågar om de kan se tavlan. Stänger av den här. Det verkar som närvaro. Där, titta. Frågan, kan ni se tavlan? Och så upp på orange. Men vi tänkte vara kvar en litet tag till. Några timmar till. Vi skulle behöva fånga lite röster. Dokumentera lite röster. Är det okej om vi stannar en stund till? Lys upp till orange om det är okej att vi stannar en stund till. Okej, lås upp till rött om du vill att vi ska gå nu på en gång och försvinna härifrån. Är du själv här, Nisse? Japp. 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 Nu har vi som helt plötsligt etablerat det, men i princip ja och nej kommunikation. Hallå, Nisse! Finns du här, Nisse? Nils? Jag kommunicerar igen genom att du vill säga någonting eller att jag tar på lampan som jag har i handen. Ni som följer våra undersökningar
vet att vi ofta får bra respons på vår Spiritbox SP11 när vi dokumenterar elektroniska röstförmedel i EF. Det händer inte ofta, men på vissa ställen vi tidigare undersökt så händer det nästan ingenting alls. Åmotsgården är ett sådant ställe där de få eventuella EF vi fångade var alldeles för klena. Vi vet att en annan grupp vid ett tidigare tillfälle undersökt huset och fått en del intressanta EF. Varför lyckas inte vi få några EF? Beror på att den andra gruppen bestod av två tjejer. Vill inte de eventuella energierna prata med oss på grund av att vi är män? Har de andra två tjejerna någon association till huset? Eller de som eventuellt arbetat där? Kan det vara så? Varför kan inte Jenny eller Tommy höras via spelboxen? Stängs de ute eller hindras de på något sätt att kommunicera med oss? Vi frågade flera gånger efter Jenny och Tommy för att se om de kunde säga något, men det förblev tyst. Vi körde ytterligare ett varv i huset med spiritboxen och videokameras mikrofon för att se om vi kunde lyckas bättre denna gång. Om man ska sammanfatta vår undersökning så ställer vi frågorna om det fanns något övernaturligt i huset. Finns de tre gråa kvinnorna kvar? Vem är de? Var i huset finns de? Vad händer i trappan? Ramlar tavlor ner från väggarna? Hur är det med spisarna i köket? Vem sätter igång dem? Först och främst så kan vi berätta att vi alla hade personliga upplevelser i form av beröring och lukt. Personligen så kände jag att någon drog ett finger i min panna nere på bottenvåningen. Men även Tobias hade personliga upplevelser där. Kan detta vara teaterapan som vill ha uppmärksamhet? Vi fick ett svagt EF där det låter som en kvinna som säger ja. Vem denna kvinna är kan vi inte svara på. Men vi är helt övertygade om att det finns en energi eller flera energier på bottenvåningen. Kan detta vara teaterapan? Är det teaterkvinnan som är här? De är här. De är här. Vi fick även ett konstigt ljus i högra hörnet av rummet. Vad kan det ha varit? Kan det ha varit ett billjus även om det står träd och grushögar i vägen utanför huset? Speglas ljuset via spegeln upp i taket? Vi frågar om Nils Östling som bodde där en gång i tiden är själv i huset. Svaret vi får är ja. Är du själv här, Nisse? Japp. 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 Vi lyckades tyvärr inte få toalettdörren att öppnas oavsett hur mycket vi försökte. Däremot så fick vi två intressanta EF från en av våra webbkameror som ni snart ska få se. Är detta någon av de gråhåriga kvinnorna som kommunicerar med oss? Thank you.
Vi fick inga EMF-förslag vid EMF-svepet vi gjorde tidigare under dagen på bottenvåningen, men massor vid själva undersökningen. Hur kommer det sig? Är huset mer aktivt under natten? När vi är i köket så frågar vi vem den gråa damen är och får då namnet Ann. Är denna Ann en av dessa gråa damer? Vad heter damen, den gråhåriga damen? Vi dokumenterar även en massa smällar, både via videokameran och webbkamerorna. Vill energierna påkalla vår uppmärksamhet? Det känns som att det finns något i köket, men även nere på bottenvåningen. Hallå? Wow. Jävlar vilket knak. Hörde ni det där? Det lät som kom från köket. Wow, vad var det? Här är det växla. Den bästa ERF:en från köket är från en av webbkamerorna som fångar en ERF där det låter som två kvinnor som hälsar på varandra. Sammanfattningsvis så verkar Åmotsgården ha en hel del energier. Vissa verkar blyga, medan andra är mer självsäkra. Att vi får så många kvinnliga RF bekräftar kanske påståendet om de gråa damerna. Vem skulle det annars vara?